Om du har Windows 10 så är chansen stor att du har ett program som heter Microsoft Foton. Ett snabbt och enkelt sätt att kolla om du har den är att klicka på förstoringsglaset och skriva foto. Och då ska det komma upp någonting som ser ut så här. Foton app står det. Skulle du inte ha den så ska det vara gratis att installera den via Microsoft Store som du hittar på din dator. Men jag har den alltså och jag har öppnat den nu. Och det jag har tänkt att jag ska visa dig, det är någonting som heter videoredigeraren i Microsoft Foto. Det är inget fullständigt professionellt videoredigeringsprogram, men för lite enklare projekt så funkar det alldeles utmärkt. Så jag klickar på knappen för videoredigerare. Och så väljer jag att jag vill göra ett nytt videoprojekt. Och då får jag skriva ett namn för det. Och nu behöver jag lägga till de filmsnuttar som ska ingå i videoprojektet. De har jag redan hämtat till min dator, så jag klickar på lägg till och väljer från den här datorn. Sen kan jag antingen hålla nere kontroll och klicka på alla som jag vill hämta, eller så hämtar jag en i taget. De här är filmade med två olika kameror, men det kommer inte att spela någon roll. Jag bara klickar på öppna. Nu har jag fått in mina tre klipp och nu ska jag lägga dem i den ordning jag vill att de ska spelas upp, här nere på storyboarden. Det råkar faktiskt vara just den ordningen som de kom in i. Det ska börja med den och sen ska det vara den. Och sen är det denna som är avslutningen. Om jag vill kan jag nu spela upp här och se så att säga hela min film som just nu är på 49 sekunder. Men jag vet att jag filmade lite för mycket. Så blir det när man filmar sig själv med mobilen. Så jag behöver ta och korta av de här klippen lite grann. Och då tar jag ett klipp i taget. Jag klickar på det så jag är säker på att jag har valt det. Och så väljer jag knappen trimma. Och nu kan jag spela upp bara det här klippet för att se vad det är det borde börja och sluta. Och sen tar jag de här markörerna. De som är under den lilla tidslinjen. Och så sätter jag dem där jag vill att klippet ska börja och sluta. När jag tror att jag är nöjd med vad som ska vara med så tar jag det lilla spelarhuvudet och tar det till början. Och sen trycker jag på play igen för att kontrollera så att jag verkligen har precis det som ska vara med. Så jag klickar och lyssnar och justerar tills jag är helt nöjd med det som syns mellan de två markörerna under. Då är jag klar med det klippet. Och sen är det bara att fortsätta med nästa klipp och välja trimma på det klippet också. Nu har jag tittat igenom och kortat av alla tre. Och nu kan jag titta här igen för att se hur hela min film blir. Jag sa ju att det var filmat med två olika kameror. Och dessutom så är det så att på det här sista klippet så har jag filmat när jag syr. Och där är ljudet väldigt högt så att jag skulle vilja sänka det. Och då går det att för varje klipp gå in och välja att justera volymen för just det klippet. Så jag tar och sänker volymen för detta klippet till hälften. För att det inte ska bli en sån chock när symaskinen börjar köra. Den här filmen inleds med att jag presenterar mig och då skulle jag vilja att mitt namn syns. Och det gör jag genom att klicka på det klippet där jag presenterar mig och så väljer jag att jag vill lägga till text. Så skriver jag texten jag vill ha här uppe i denna rutan. Sen kan jag välja vilken stil jag vill ha på texten genom att klicka på de här olika knapparna. Och jag har redan valt en som heter poesi. Och jag kan också välja var någonstans texten ska synas och jag vill att texten ska ligga bredvid mig. Slutligen kan jag välja hur länge texten ska synas. Och då vill jag inte att den ska vara precis i början, utan den ska komma efter en liten stund. Och sen ska den försvinna någon gång mot slutet. Och jag kan också spela här för att se så att texten hamnar precis vid den tid som jag har tänkt mig. Så jag känner mig klar med den. Och därmed känner jag mig också klar med hela filmen. För att den här filmen nu ska gå att använda så behöver jag klicka på slutför video för att exportera det som en ny filmfil. Och här finns tre olika videokvaliteter att välja på. I just mitt fall ska den laddas upp på Canvas och då tycker jag det funkar väldigt bra med det som är medelkvalitet. Så jag väljer det och så trycker jag på exportera. Och så får jag välja var jag ska spara den och trycker på exportera igen. Och sen kommer det upp en liten mätare som talar om att datorn jobbar. Och när den har gått i mål, då är min film helt färdig.